Bingolotto presenteras av Volvo Personbilar Sverige. Fritidsresor, direktcharter till Thailand och Mexiko. V75. Och Claes Olsson. Programledare Janne Bylund. Hallå, hallå! Hjärtligt välkomna till Bingolotto. Och det här är jag som utgiftsprogrammet i min första säsong som programledare. Det var en fantastisk säsong måste jag säga. Jag hoppas att ni har tyckt detsamma. Även om ni kanske inte har vunnit ännu. Men ikväll finns det stora chanser. Vi ska nämligen spela stjärnbingo med extra mycket vinster. Och jag tror minsann att hästen till och med har börjat att gnägga som ni kan ringa in på. Och väljer man rätt häst ikväll, då är det 75 000 kronor i kontanter man kan vinna. Och våran stjärngosse ikväll på scenen är ingen mindre än Nisse Hellberg! Hallå, välkommen! Hej, hej! Ja, börjar du få någon julstämning? Ja, det börjar komma. Det börjar närma sig väldigt snabbt. Hur firar du jul? Tänkte åka rakt ut i den svenska mörka skogen faktiskt och leta efter den riktiga tomten, den där lille. Ah, den här, ja, jag är på väg så att, hade jag varit lite rödare så hade jag kunnat hälsa på dig. Okay. I skogarna, är det i Skåne eller Småland eller vart rör du dig? Det är, jag säger inte riktigt var det är, men du är inte helt fel på det. Ja, trevligt. Du är våran stjärngosse så du ska få tända det fjärde ljuset, det fjärde advent. Känns lite konstigt att vara med fjärde advent. Ja, det är en vecka kvar till jul. Ja, kvar, man ska se mer. Ja. Kolla, det här sköter du strålande. Succé, ja, perfekt. Tack så mycket. Ja, Nisse, vi syns senare. Ja, vi. Och vid miljonhjulet så har vi representanter från bland annat Borås, Sundsvall och Askersund. Kjell Kahnbro, Sundsvall. Vistas mycket ute i naturen och har en sommarstuga vid Höga kusten. Kjell är idrottsintresserad och stödjer Ame IF med sin bingolottoprenumeration. Janne Olofsson, Piteå, spelar för sin mamma Kristina. Janne har ett stort sportintresse, åker gärna motorcykel och tränar på gym. Ann-Sofie Bergqvist, Örebro, spelar för sin mamma Anna. Ann-Sofie jobbar som specialpedagog på förskolan och reser gärna till Grekland. Monica Andersson, Askersund, tycker om att skriva och läser gärna faktaböcker. Monikas favoritresemål är USA, där hon var förra sommaren. Aina Johansson, Borås, reser gärna till sol och värme och tycker om att läsa deckare. Med sin bingolottoprenumeration stödjer hon Kronängs IE. Ni ska vara hjärtligt välkomna, bingofinalister. Kul att ha er här. Ni fem kommer att bli tre så småningom. Tre av er kommer att få bingo. Och då möts ni i finalspelet. Och därifrån kommer en vinnare att få chans att stanna på hjulet. Och då är chansen 3 miljoner kontanter. Och det är julpengar som heter duga det. Stort lycka till. Och lycka till ni där hemma också. Här är lite grann av vad ni kan vinna i ettans bingo. Bland raderna i ettans bingo finns det chans att förnya vardagsrummet med en ny fåtölj för 10 000 kronor. Eller vad sägs om heminredning för 15 000 kronor. Det kan även rulla fram en temaresa till Peru bland bingosiffrorna. Eller en skön weekend i pubbarnas stad London. Lycka till med duttandet! Ja, väldigt fina vinster ikväll. Våra bingofinalister spelar på en specialbricka. Så här ser kvällens bingolott ut. Lycka till där hemma så stannar vi första siffran just nu. Bertil 8. Nummer 8. Niklas 42. 4-2. Ivar 29, 2-9. Olof 67, 6-7.
Bertil 2. Nummer 2. Gustav 60. 6-0. Olof 66. 6-6. Ivar 23. 2-3. Olof 75. 7-5. Niklas 33. 3-3. Bertil 7. Nummer 7. Niklas 39. 3-9. Gustav 54. 5-4. Så får ni hålla koll på den lodrätta raden också. Där är det ju bingo också numera. Bertil 13. 1-3. Jag ser lite grann att ni kan vinna. Peru-resa för 75 000 kronor. Olof 63. 6-3. Heminredning för 15 000 också, eller en Londonresa. Ivar 25. 2-5. Gustav 58. 5-8. En systemkamera vore väl inte fel. Niklas 32. 3-2. Ni kan också vinna en ny lott samtidigt som Bertil 1 kommer fram. En enkel etta. Och varför inte lösa in den då till en lott till uppesittarkvällen som är den 23 december. Olof 65. 6-5. Bingo! Vem fick bingo? Var det Kjell? Stort grattis. Du har tagit dig till finalspelet. Men vi fortsätter snurra några siffror till på det riktiga bingot, så att säga. Niklas 35. 3-5. Bertil 3. En trea. Sådär, nu blev det mycket bingo även här i studion. Bingo för Kjell. Stort grattis ni där hemma som har fått bingo nu. Ring in på mina luckor 099 432 32. Bakom luckorna döljer sig som vanligt två färgfemmer. Vi har en, ja ni ser dem i bild. Vi har spränga banken med kontantvinster också och tolvan. Sen har vi en resa till Teneriffa och Sverigelotten också. Kontantet upp till en halv miljon. Så har ni fått bingo 099 432 32. Och stort grattis Kjell, du har tagit till finalspelet. Det. Var inte oroliga, ni övriga fyra. Det är fortfarande två bingospel kvar. Och undrar ni vad vi ska göra nu? Ja, då har Claes Klabbe av Geijerstam, han har svaret. Sitter du hemma och undrar vad du ska göra nu? Ta kontroll över situationen, lyft luren och ring in på hästen. Ja, hästen, hästen sa jag ju. Ring in på nummer 099-315-80 så kanske just du har chansen att komma fram till Janne Byglund och välja en häst som ger dig chans att vinna upp till 75 000 kronor som passar perfekt i just din lilla magra plånbok. Vänta inte, ring in på hästen och håll tummarna så kan du förflytta sitt travbana och vara med och spela om de stora pengarna på hästen, hästen. Hästen, 099-315-80. Ja, hade Klabbe haft bingolotto då hade programmet varit slut ungefär nu och då hade vi hunnit spela tre bingospel ungefär också. Bara för att sammanfatta i normal hastighet, ni kan alltså ringa in på hästen på 099-315-80. Och väljer ni rätt häst som springer in i mål, då har ni chans på 25 000 kronor i kontanter alltså.
Men nu en man som vill ha en vit jul med blått stänk i. Och det betyder ju en blåvit jul. Och det passar ju bra när vi är i Göteborg. Här är han, Nisse Hellberg. Jag ser flingor singla ner på glada barn när de dansar runt och klär våra gran. Men tankarna på dig så många mil bort ger mig en vit jul med stänk av blått. Jag vet du sitter firar jul helt för dig själv. Tåget upp till ett vintrigt stadshotell. Men det är en farlig lek för de minnen som dyker upp. Ge dig en vit jul med stänk av blått. Jag är bland vänner, ja, och du är själv en bok i varsitt hörn, men slänga om samma blod. Så jag ser ljusen glimma, men jag har svårt att vara riktigt glad. En gran ska vara grön och jag vet bruna bar. Vet du att gnistrande snö är för mig bara slask. Ja, och var en har vi båda fått en vit jul. Som påpekar att han hejar på Malmö FF, det enda blåvita laget enligt honom. Lite böjd att hålla med honom, men jag är lite old school, så jag gillar när Bosse Larsson dominerade mittfältet på den tiden. Och jag tycker också att Nisse Hellberg borde vara med i Så mycket bättre faktiskt. Han har ju en del pondus och karaktär och väldigt bra låtar också. Vi ska se om vi har några vinnare med oss också i ettans bingo. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Hej, vad heter du? Kurt Olsson. Kurt Olsson, ja, du säger det med betoning kan jag tänka mig. Och vart ringer du från någonstans? Mölndal. Från Mölndal, det är Göteborgstrakten också. Jajamensan. Hjärtligt välkommen. Tackar. Då ska du välja en siffra av mig. Mm. Vilken vill du ha, 1-9? Nummer 6. Nummer 6, okej. Okay. Är det tursiffran eller? Ja, det var siffran på lottnumret, så att vi kan väl ta det då. Ja, ja, du kom fram tack vare den och så väljer vi den så småningom. Ja. Ja, ser du fram emot julen då? Det är en vecka bort. Ja, det blir väl bra hoppas jag.
Blir det någon ledighet eller jobbar du fram till? Jag jobbar fram till julafton. Det är så. Det är tråkig ledighet den här julen, va? Vad sa du? Det är rätt tråkig ledighet inför den här julen, va? Ja, det är ju inget kul. Ja, ja. Det kunde ju varit bättre. Precis. Då kikar vi vad som dör bakom lucka nummer 6 då, Kurt. Jajamensan. Ja, du får spränga banken. Ja, Kurt, då får du agera riktig brottsling. Du ska spränga banken nämligen. Jag öppnar den första luckan så du är garanterad 10 000 kronor i kontanter. Sen ska du välja nycklar som har olika färger. Blått, grönt, gult eller rött. Och det är till att börja med för att nå till 25 kronors nivån. Då är det 3 av nycklarna som öppnar den luckan. Vilken väljer du, Kurt? Blå. Du väljer blå. Nu håller vi tummarna. Så gör vi så. Och så känner vi efter. Jajamän! 25 000 kronor, Kurt. Nu blir det lite svårare att nå till 50 000 kronor. För nu är det 2 av nycklarna som öppnar. Vilka väljer du? Röd. Röd. Då håller vi tummarna för 50 000 kronor. Känner vi lite grann. Jajamän! 50 000 kronor, Kurt. Och nu har du 25% chans, för nu är det en av nycklarna som öppnar. Och här bak ligger det 100 000 kronor i kontanter. Grön. Du tar grön? Ja. Du ångrar inte? Nej, det är ingen idé. Det är ingen idé. Nej, det är ju så med slumpen. Då ska vi se. Jag hade ju inget när vi började. Nej, precis. Och nu är du garanterat 50 000. Så att nu ska vi kika. Då känner vi. Nej, men tror du inte bara kan? 100 000 kronor, Kurt. Nej. Ja, det blir väl en fantastisk jul, hoppas jag. Det blir jättebra det här. Stort grattis, 100 000 kronor i kontakter. Tack ska du ha för att du ringde. Tackar. Hej då, ha det gott. Ah, vilken härlig start att få ge bort 100 000 kronor. Nu ska vi se vem vi har med oss. Hallå, hallå. Hej. Hej, vad heter du? Madeleine Nilsson. Och ringer ifrån? Helsingborg. Välkommen, välkommen. Tackar. Då ska du få välja en lucka av mig. Ja, han tog ju den luckan som vi skulle ta, hade vi tänkt oss. Ja, ja. Rackarns gubbe där. Ja, vi tar 3:an. Ni tar 3:an. Okej, okay. Ni, vilka är det som sitter och spelar? Det är tösen och min gubbe. Tösen och min gubbe. Mm. Ja, vad trevligt. Spelar ni ofta, eller? Ja, vi har spelat hela denna säsongen. Ja, men vad trevligt. Yep. Nytillkomna bingospelare med andra ord. Nej, det är vi inte, för vi har spelat från och till innan. Men denna säsongen har vi spelat hela tiden. Ja, ja, ja. Det går ju lite lättare nu när du är utan avbrott, hoppas jag. Precis, det är därför. Ja, men Madeleine, då kikar vi och ser vad som dör sig bakom lucka nummer 3. Japp, yep, tack. Och 12:an! Okay. Ikväll är 12:an laddad med kontantvinster. Cyklar. En resa till Teneriffa. 3D-tv. Mat. Vitvaror och heminredning. Resor till Thailand, Mexiko och Barbados. Sist men inte minst, en Volvo C30 R-Design värd 243 400 kronor. Ja, Madeleine, har du kommit överens med gubben och tösen nu vilken siffra ni ska ta? Du får välja en siffra och det som döljer sig bakom den, det skickar jag hem till dig i Helsingborg. Okej, vi tar 12:an, för tösen är 12. Tösen är 12, då tar vi 12. Mm. Då håller vi tummarna ordentligt. Ja, men hörde du, Thailand till ett värde av 30 000 kronor. Okay. Kolla på de här bilderna, dit kan ni åka. Ja, så snart jag har skickat resechecken. Till ett värde av 30 000 kronor, sol, bad, värme. Det var någon som kikade på Google eller vad det heter och kollade hur varmt det var i Bangkok. 38 grader idag. Det låter väl alldeles utmärkt? Det låter helt utmärkt. Hälsa hela familjen nu. Stort grattis. Ja, tack så mycket. Hej då. Hej då. För att se Bingolotto och Janne Bylund klarare är en 3D-LED-TV-cinema till ett värde av 20 000 kronor den perfekta vinsten. För den som tycker om rena kläder finns det tvätt- och torkmaskiner till ett värde av 25 000 bland raderna.
Reslusten kan bli stor om ni duttar rätt och vinner en resa till den grönskande och vackra ön Sicilien. Resan är värd 25 000 kronor och passar hela familjen. För den som vill till Rådos finns också möjligheten i tvåans bingo. Blir det full pott på raden bingofinalen väntar en plats vid hjulet med chans på 3 miljoner i kontanter. Jajamän, i tvåans bingo så är det bingofinalen som gäller en hel del härliga resor. Hoppas jag att ni tycker. Ja, förutsättningarna som följer. Vi var 5, nu är vi 4. En av er får bingo i tvåans bingo. Stort lycka till. Stort lycka till ni där hemma också. Bägge färgfemmerna är kvar och har en del andra härliga saker också. Bland annat Sverigelotten. Nu stannar vi första siffran. Olof 66. 66. Bertil 10. 1-0. Niklas 33, 3-3. Här har vi första bingofinalisten. Olof 65, 6-5. Niklas 38, 3-8. Bertil 15, 1-5. Ser ni lite grann om ni kan vinna också i tvåans bingo. LED-TV. Lotta Enberg som är ute och tvättar på en sandstrand kan ni vinna också. Gustav 52, 5-2. Sicilien till ett värde av 25 000 kronor. Bertil 14, 1-4. Rådos. Ivar 21. 2-1. Gustav 48. 4-8. Olof 64. 6-4. Niklas 36, 3-6. Gustav 55, 5-5. Olof 63, 6-3. Bertil 3. En trea. Ivar 19. 1-9. Bertil 5. Nummer 5. Ivar 22, 2-2. Bägge färgfemmen är kvar som ni ser i bild där. Så får ni bingo, ring in. Gustav 60, 6-0. Bertil 12, 1-2. Olof 69, 6-9. Olof 68, 6-8. Ivar 24, 2-4.
Gustav 51. 5-1. Niklas 40. 4-0. Gustav 57. Bingo. 5-7. Bingo. Ann-Sofie bingo. Ja. Stort grattis. Tack. Du har tagit till finalspelet också. Ni andra tre har fortfarande chansen. Vi fortsätter snurra några fler siffror. Niklas 42. 4-2. Och där blev det bingo. Men vi har ett bingospel kvar. Stort grattis Ann-Sofie. Och ni som har fått bingo där hemma, ring in 099 432 32. Förra veckan så ringde de in från, jag tror det var Bergeforsen, Orsa och Hässleholm bland annat. Så jag hoppas några fler trevliga orter ringer in. Har ni fått bingo? Färgfemman är i bild nu. Det är den som är kvar, bägge färgfemmarna. 099 432 32. Och som sagt, stort grattis Ann-Sofie. Vi ses senare vid tärningsspelet. Ni är övriga tre har fortfarande chansen. Och så vill jag påminna att det bara är en minut kvar att ringa in det Klabbe berättade om, nämligen hästen. Så ring in på 099 315 80 för att få chans att välja en häst och vinna upp till 75 000 kronor. Och det kan alla ringa in på 099 315 80. Och nu, från riktiga hästar till gunghästar för barn. Ja, nu har ni chansen att vinna barnens julpaket. Det kommer fantastiskt. Tänk dig själv att välja 5 000 kronors värde av leksaker alldeles själv. Håll koll på lotterna nu. Ja. Då ska vi låta ut på lottnummer, presentkort. Vi börjar med första. Det är 28 172, ni som har det lottnumret. Och det andra lottnumret är 15 211. Presentkort på leksaker för 5 000 kronor. Stort grattis ni där hemma som har vunnit det. Och på tal om julklappar, varför inte ge bort mig till jul? Eller snarare Bingolotto. Nu är det enklare än någonsin. Ni kan gå in på bingolotto.se/present och så ge bort en prenumeration på Bingolotto. Förutom att ni stödjer föreningslivet så ger ni bort någonting som kan ge väldigt mycket. Alltså ge bort en prenumeration en tidig jul, eller en julklapp helt enkelt. Men nu ska vi ha telefonerare med oss i tvåans bingo. Hallå, hallå. Hej. Hallå. Hej. Hej där! Vad heter du? Jag heter Marianne Lindström. Och ringer ifrån? Stenkullen. Stenkullen? Ja. Det blir jubel i studion. Ja. Då ska du välja en siffra. Ja, då väljer jag nummer 9. Nummer 9, okej. Okay. Och en liten jultomte har viskat i mitt öra att du är prenumerant. Ja. Vilka stödjer du? Utbenäs SK. Ja, ah, vad trevligt. Och det är sportklubb, så de sysslar med en massa olika saker. Ja, mest fotboll. Ja, ah, ja. Marianne, då ska vi kika och se vad som döljer sig bakom nians lucka. Ja, tack. Allt till hemmet. Till ett värde av 25 000 kronor så är det bara att välja fritt. Gå in i en möbelbutik och plocka fritt till ett värde av 25 000 kronor. Ja, ah, vad härligt. Ja. Ah. Stort grattis Marianne och god jul. Tack ska du ha. Hej då. Hej då, hej då. En telefonör med oss har vi också. Hallå, hallå. Hej, vad heter du? Aina Johansson. Aina Johansson som ringer från? Luleå. Men Luleå, vad trevligt. Välkommen. Tack. Då ska du välja en lucka av mig. 1, 2, 4, 5, 7 eller 8. Vilken tar du? Nummer 7. Ja. Det var inga tveksamheter där överhuvudtaget. Nej. Ja, har ni mycket snö i Luleå? Det har kommit lite grann idag igen, tack och lov. Så nu, hur många decimeter har ni? Det har ju regnat bort det mesta, men idag har det väl kommit ungefär en decimeter. Ja, ja, men vad trevligt. Då, Aina, då kikar vi vad som döljer sig bakom sjuan. Ja. 25 000 kronor, Aina. I rena kontanter checkar vi upp 25 000 kronor till dig, Aina.
Hoppas att det är okej. Ja, det är jättebra. Ja, ja visst. Passar väl alldeles utmärkt till julen och nyåret, hoppas jag. Stort grattis, ja. Aina. Ha det så bra. Hej då. En resa till Bulgarien ligger på en av raderna i kvällens tredje och sista bingo. För den hemkära kanske det hellre passar med ett nytt vardagsrum till ett värde av 20 000 kronor. Eller en induktionsspis till köket för 15 000. Trillar siffrorna rätt blir stjärnvinsten ner, vilket fyller på plånboken med hela 100 000 kronor i kontanter. Högsta vinsten är en Volvo C30 2,0 Flexifuel R Design värd 243 400 kronor. Lycka till! Jajamän, nu ska vi få se vem av dessa tre bingofinalister som tar sig till finalspelet. Stort lycka till, Aina, Monica och Janne. Piteå också, det var i Luleå som regnade, så det var grannkommun. Stort lycka till ni där hemma också. Nu spelar vi treans bingo. Här kommer första siffran. Ivar 29. 29. Niklas 42. 42. Niklas 35. 35. Bertil 4. Nummer 4. Ivar 20. 2-0. Bertil 8. Nummer 8. Gustav 58, 58. Här har vi uppe sittarlotterna också som är till den 23 december. Kan även skaffa dem i butik eller världens bästa föreningar. Olof 73, 73. Bertil 7, nummer 7. Ivar 28, 28. Ivar 23, 23. Samtidigt som det syns lite grann vad ni kan vinna för någonting. 100 000 kronor i kontanter och ett vardagsrum och Bulgarien. Inte hela Bulgarien, men. Niklas 33, 33. Gustav 52, 52. En spis värd 15 000 eller en bil värd 243 000. Olof 69, 69. Ivar 25, 25. Niklas 43, 43. Får ni hålla reda på era stjärnor också som ni har duttat för. Har ni duttat tillräckligt många stjärnor så kan ni vinna 100 000 kronor. Bertil 3, enkel trea. Nu har vi en vacker bild också i studion. Bägge färgfemmorna är kvar nämligen. Ivar 17, 17. Gustav 49, 49. Olof 61, 61. Niklas 37, 37. Bingo. Och då fick Janne bingo också. Stort grattis. Tackar. Du har tagit dig till finalspelet. Ska spela tärning alldeles strax. Vi andra, vi fortsätter spela bingo som om ingenting har hänt.
Bertil 2. Enkel 2. Nu är det mycket bingo i studion. Olof 70. 7-0. Så där, nu blev det bingo. Och har ni fått bingo där hemma? Ja, jag kan inte säga så mycket mer. Det är 099 432 32 som gäller. Stort grattis Janne, du har tagit i finalspelet. Monica Aina, tack så mycket för att ni har spelat och tack för att ni spelar Bingolotto och stödjer föreningslivet. Ni blir inte lottlösa, ni kommer få Bingolotto till uppesitta kvällen den 23 december. Blomster och 5000 kronor i kontanter. De är värda en applåd tycker jag. Och i Bingolotto är det så att alla är vinnare. Så har ni en Bingolotto där hemma och inte fått bingo, då ringer ni in på frispelet. 099 315 45. 099 315 45. Bägge färgfemmerna är kvar. Så där finns det mycket. Och Sverigelotten har vi som lucka också öppna. Och där ligger det mycket kontanter. Så har ni inte fått bingo, eller om ni har fått, alla kan ju ringa in i praktiken nu. 099 315 45. Och nu är det dags återigen för Nisse Hellberg. Jag fann henne på spåret just vid bron. En något får i mig, jag vet inte var. Och nu glider tåget ut från station. Och ingenting kan hålla det kvar. Motorvagnen drar sin karavan genom stad och land, ryter den förbi. Tusentals ton rusar fram och jag hinner aldrig fram i tid. Pil av silver flyger fram, springer berg, flyver land. Kött och blod mot julat snå. Vilken gud, ja vilken gud. Och någonstans där vatten möter land. Allt jag minns är bro och en vik. Kött och blod mot julastål. Vilken gud,
Vad har vi för recept för en bra och välsmakande uppesittare då? Här har du basen, det är Robert Wells, vocalets, Tina Lee. Ja, perfekt. Då häller vi in lite Jill Johnson. Perfekt. Det är alltid bra kryddning. Sen har vi Sofia Källgren. Mm. Får inte missa Bingolott. Vi har över 50 miljoner i vinster. Ja, häll på, häll på. Ja, det häller vi på. Ta bilarna du, vi har 15 bilar. Ah. Ja, jösses. Rimsmedjan. Här har vi sofistikerade herrar, minsann. Och det här droppar det så det häller Björn Hellberg. Och Herman Lindqvist kommer och dyker upp på Andestin så vi får en härlig exotisk mix. Lite sötma saknar jag. Molly Sandén får stå för den. Det blir bra. Här, jag fyller på. Ja, det kommer att bli ett fullmatat program uppe sitta kvällen den 23 december. Det får ni inte missa. Vi sänder 4,5 timme i den lilla obskyra kanalen TV4. Jag vet inte om ni känner till den, men den är lätt att hitta på kanalplats 4 faktiskt. 50 miljoner i vinster kommer vi att dela ut. Men nu ska vi se vem som har ringt in. Hallå, hallå! Hej! Hej, vad heter du? Yvonne! Ja. Som ringer ifrån? Karlskrona. Karlskrona, hjärtligt välkommen. Tack så jättemycket. Jag tycker du ska få välja en siffra av mig. 1, 2, 4, 5, 8. Blir det svårt? 4. 4? Okej. Okay. Ja, har du förberett allting för julen nu då, eller? Ja, det har jag gjort. Jaså? Ja, ute i god tid. Ska julen firas hemma hos dig? Både och. Ah, ja, ni byter lite fram till lunch på ett ställe och så sen kör man kvällen. Precis. Härligt. Då ska vi se, då ska vi öppna lucka nummer 4. Mm. 50 000 kronor, Yvonne. Oj! Jag hoppas att de kommer väl till pass. Tack så mycket. Till julafton och nyårsafton. 50 000 kronor. Stort grattis, Yvonne. Tack. Ha det så bra i Karlskrona. Hej då. Tack detsamma. Hej, hej. Vem har vi med oss nu då? Hallå? Hallå, hallå. Tjena, vad heter du? Stefan Klemfelt, Vadstena. Vadstena. God afton. Jag blir lite högtidlig med tanke på vad Vadstena representerar och så i kyrklighet. Ja. Ja, det är härligt. Du ska få välja en siffra av mig. 1, 2, 5 eller 8? Femman. Femman. Det var ingen tveksamhet där. Nej, det var ingen idé. Nej. Har du köpt alla julklappar? Jag köper inte så många. Det får hustrun sköta. Ja, ja. Kaxig kille. Vi ska se vad som dör bakom femman då. Kanske en fin julklapp. Ja, det är färgfemman, Stefan. Och då gäller det att hitta olikfärgade luckor här. Vilken siffra börjar vi med? 9. Vi börjar med 9. Det var ingen tveksamhet alls där. Nej. Nej, du. Då ska vi se. Då är det hem och fritid för 25 000 kronor. Tack, tack. Möbler och annat smått och gott till ett värde av 25 000 kronor. Och du får fortsätta. Vi tar nummer 8 också då. Tar vi nummer 8. Taktiken är att samma färger inte ligger bredvid varann. Nej. Resor 25 000 kronor. Bra jobbat. Vi fortsätter. Ja, vi kör på nummer 17. Jag trodde du skulle säga 7 nämligen, så att du tog den där 17. Då håller vi tummarna för en röd färg är ju julen till. Så vi hoppas på hemelektronik för 25 000 kronor. Hemelektronik. Ja, du får fortsätta. Vi har några färger kvar. Nu blir jag lite mer tveksam här. Vi tar nummer 13. Nummer 13. Okej. Okay. Då håller vi andan och hoppas. Och så där blir det resor för 5 000 kronor. Så den vänder vi tillbaka, för den var inte lika bra som de du har fått, eller hur? Nej. Hemelektronik för 25 000 kronor, möbler för 25 000 kronor och resor för 25 000 kronor. Ja. Stort grattis. Tack, perfekt. Tack så mycket. Hej då. Tack, hej. Ja, där satt den, ropar de nu här i studion. Ja, nu vet ni vad som finns kvar. Vi har en färgfemma kvar, vi har Sverigelotten. Och där finns det kontanter upp till 500 000. Och vi har en resa till Teneriffa också. Så har ni en lott och inte fått bingo, ring in på 099 315 45. 099 315 45.
Men nu tror jag att vi ska ha med oss någon som har vunnit på hästen. Som... Hallå, hallå. Hallå, hallå, Janne. Tjenare, vad heter du? Det var Gustav Johansson ifrån Ulricehamn. Sid du, välkommen. Det var inte dåligt. Nej. Det var en jävla bra söndag. Det var en bra söndag, va? Ja, verkligen. Ja, men det är fjärde advent och tänker vi, ja men Gustav Ulricehamn, då kan väl han få vinna hästen då. Ja. Det går till på följande vis. Jag hoppas att det kommer upp en stor skärm med tre hästar. Och då ska du välja en av den här, de här hästarna, A, B eller C. Och den du tror vinner. Prickar du in vinnarhästen får du 75 000 kronor. Kommer en tvåa får du 50 000. Kommer en trea får du 25 000 kronor. Ja, jag får stänga ner ljudet lite här. Vilken tar du? A, B eller C? C, B eller A? Vem tror du vinner? Ja, vi ska se här. Det är... Vilken ser snabbast och starkast ut? Ja, det var ju det. Ja, det är ju slumpen, Gustav. Ja, jag kör med C. Du kör med C som i Cesar? Ja. Då kollar vi hur loppet går. Och ja, så startar vi loppet och håller tummarna. Där är Brioni. Där är fyra jumpfejs med grepp. Brioni ställer den sista frågan utvändigt. Och kopplar greppet kort för mål. Där tio av en kron och stiger upp ut i mål. Här kommer mål. Det är för tio. Där är Kronos i loppet. Segerfest från Erik Adjelsson och häst C. Lavet Kronos. Brioni B-hästen tvåa och jumpfejs häst A blir trea. Ja, vad säger man, Gustav? Det blev 75 000 kronor till dig. Det var bra gissat. Det var bra gissat. Och så skickar jag med ett spelsystem som är värt 5 000 kronor också. Det var ju kanon. Ja, nu har du en jättetrevlig jul, hoppas jag, Gustav. Ja, tusen tack. Ha det så gott nu. Tack, tack. Hej då. Hej, hej. Ja, men jag tror vi tar med oss hästen också till uppesittaren om ni är intresserade av den också. Men nu tycker jag det är dags för finalspelet. Ja, mina kära finalspelare, nu har ni kommit hit. Nu ska vi spela tärning. Här är miljonhjulet. Någon av er ska stanna det. Och vi ska spela tärning. Den som först kommer till 11 eller närmast under på högst tre kast blir den som vinner. Kommer du över 11, då är du tyvärr utslagen. Och... Sundsvall fick bingo i första, så du får inleda. Oj, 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 här flyger det. Vi får göra om den där. Jag plockar upp den och så slår vi om. Så där gör vi och så väntar på min signal. Varsågod och vän, Kjell. En trea. Ann-Sofie. Varsågod och vän. En etta. Och Janne. Varsågod. Och en fyra. Vilket innebär att vi står Ann-Sofie 1, Kjell 3 och Janne 4. Vilket gör att Janne kommer att inleda andra omgången. Du har flest på tärningen. Och det finns ingen risk att du blir utslagen heller. Får du en sexa så når du 10. Varsågod och vän. Och han fick just en sexa. Då har du 10, Janne. Och då är det Kjells tur som hade 3. Varsågod och vän. En fyra, når upp till 7. Och så är det Ann-Sofie. Sitter ju rätt så säkert. Varsågod och vänd. En sexa. Ja, då är det Jannes tur inför tredje omgången. Hur gör du? Får du en etta så får du 11 och miljonhjulet är ditt. Men allt över 1 så är du utslagen. Hur gör du? Jag stannar. Du stannar! Kan vara klokt. Då är bollen över till... Ja, det var Kjell som fick 7 först. Så du får välja först hur du ska göra. Ja, jag måste ju slå. Du måste slå. Det är, ja, jag ska inte lägga ord i munnen på dig. Men, och jag vet ju vad jag behöver också. En fyra. Ja. En fyra eller ingenting, det är det som gäller. Varsågod och vänd. En trea. Ann-Sofie, samma förutsättningar gäller. Ja. En trea duger inte. Janne är först med 10, utan det är en fyra som gäller för Ann-Sofie från Örebro. Varsågod och vän. Och det blir en fyra. Otroligt, vilken tur. Stort grattis Ann-Sofie. Det blir du som ska stanna miljonhjulet om ett litet tag. Tack så mycket mina herrar, Janne och Kjell. Tack för att ni ställer upp och spelar Bingo Lotto. Ni blir inte lottlösa. Det kommer blomster, 10 000 kronor i kontanter kommer ni att få också. Lotter till uppesittan och blommor. Ann-Sofie, vi ses lite senare. Tack så mycket.
Nu har jag någon med mig per telefon. Hallå, hallå. Hallå, hallå, ja. Tjenare, en kille till. Vad heter du? Fredrik. Hej Fredrik, som ringer ifrån? Halmstad. Från Halmstad, vad härligt. Har ni mycket vatten eller? Det finns väl här. Ja, det sägs det att de här floderna som ni har där nere, äter de dem att det är högt vattenstånd? Ja. Jajamän. Du, en siffra. Är du sugen på 1, 2 eller 8? Ja, och då tar vi väl 2:an. Vi tar 2:an, då markerar vi den. Har du köpt alla julklappar du då? Det har jag inte gjort än. Ja, ja. Annars kan jag hjälpa dig med rim. Vi har ju rimsmedia på uppesittaren. Så har du någon bra julklapp som du har köpt, så då tar jag med mig den. Nej, jag har inte köpt någonting. Du har inte köpt någonting? Nej. Jobbar du ända fram in i kaklet på fredagen, eller? Det gör jag det också. Ja, ja, ja. Då Fredrik, då kikar vi vad som döljer sig bakom 2:an. Ja. Här i femman. Ja, Fredrik. Då hoppas vi på mycket smågodis som kommer fram här lagom till jul. Ja. Vilka nummer börjar du med? Ja, vi testar väl 11:an. Vi testar 11:an. Ja, den sitter ju säkert. Så den kikar vi på. Resor 10 000 kronor. Valfritt resmål till ett värde av 10 000 kronor. Och vi fortsätter. Jaha. Vad säger du? 19. 19. Det vore ju kul med någon röd färg helt plötsligt som dök upp. Ja, vi värmer upp med hem och inredning för 50 000 kronor. Möbler och inredning och soffor och allting var då för 50 000 kronor. Du får fortsätta. Då tar vi väl... Tolvan. Tolvan. Kikar vi vad den har för någonting. Nej, där blev det otur. Resor för 35. Den tar vi bort. Vi markerar resor för 10 000 och möbler för 50 000. Och jag skickar med lotter till uppesittarkvällen också. Så får du ringa in och vinna en bil. För jag hade önskat att någon hade vunnit bilen faktiskt. Tack så hemskt mycket. Ja då, ingen fara. Ha det gott. Ja. Hej då. Hej. Och då ska vi se. Miljonen ska ju ligga någonstans här. Så jag hoppas att någon kan tala om för mig vart den ligger någonstans. Den ligger vid lucka nummer 21. Där var miljonen, så nu vet ni det. Men det har ni ingen hjälp av, för när vi kommer tillbaka 8 januari och spelar bingolott igen, då är den tyvärr på ett annat ställe. Förra veckan så hade vi ringchansen där man kunde vinna en resa till Thailand till ett värde av 30 000 kronor. Och den som vann, Magnus Jakobsson, också från Halmstad. Det är turorten då, allt när det gäller... Fotbollen går väl så där. Men stort grattis Magnus Jakobsson. Thailand 30 000 kronor. Och eftersom det är säsongens sista ringchansen, så den här gången får alla med lott ringa in. Och ni ringer in ända fram till tisdag. Och det är en resa med Hurtigrutten till ett värde av 25 000 kronor. Skön utsikt, vacker natur, och jag gissar att norrmannen bjuder på riktigt god mat. Ring in på 099 315 70 och ni ringer ända fram till tisdag. Men nu, mina vänner, nu är jag spänd på miljonhjulet. Ja, hur känns det här då? Det känns bra. Det känns bra. Lite nervös kanske. Jajamän. Vi har en 3 miljoner som snurrar här. Det absolut minsta du tar med dig härifrån, det är 100 000 kronor i kontanter. Mm, det är mycket pengar det. Det är mycket pengar. Det är mycket julklappar. Jajamän. Ja, ja. Har du någon aning vad du ska göra för pengarna? Nej, det är ju min mamma som har lotten, så jag spelar åt henne. Du spelar åt henne, så hon sitter och håller tummarna. Då ska jag be att du stannar hjulet. Där är det tryckt. Hjulet saktar in och flärpen går väl ut nu så att det stannar. Vi har 3 miljoner som passerar oss precis där. Och en 1 miljonare. Och en 1 miljonare till. Och en miljon, och en 2 miljonare närmar sig lite fint så. Och så kan det väl jobba sig fram till 1 miljon. Kom igen! En till då! Ja! Ja! Yes! Så ser det ut! Lysande! Fantastiskt! Då gör det så. Jag skriver 1 miljon. Stort grattis. Det blir mycket julklappar det där. Va? Tack så mycket.
mycket. Sådär, varsågod. Här är checken och det blir champagne. Och den här får du inte glömma. Den är inte så äkta, men det är den som gäller i alla fall. Vad härligt, 1 miljon när vi hade säsongsavslutning och allting. Bingo Lotto Play tar vid direkt. Och Per, paketet Dahlberg, vad hittar ni på? Ja, vi vill ta väl upp den här skåningen. Nisse Hellberg kommer upp och pratar. Och sen så ska vi ha säsongsfinal på Bingo Lotto Play. Vi ska spela bingo. Allt annat gött som vi brukar göra här på söndagskvällarna efter att du är klar. Mm. Bingolotto.se, adressen på nätet. Tack ska du ha, Jan. Tack så mycket. Bingolotto kommer tillbaks den 8 januari och då har vi idolvinnaren Amanda på plats och massa nya spännande nyheter. Jag lovar det, klockan 7 på 7:an. Men missa inte uppesittaren den 23 december. Vi kommer att låta ut vinster till ett värde av 50 miljoner, bland annat 15 bilar. Så vi syns nästa vecka, hoppas jag. Ha det så gott, hej då. 1 miljon. Bingolotto presenterades av Volvo Personbilar Sverige. Fritidsresor, direktcharter till Thailand och Mexiko. V75. Och Claes.